Välkommen och tack. Jättegrattis. Tack. Jag tänkte att du skulle få träna här, ja, lite med lite snygg entré. Ja, det är otroligt kul det här. Mm, och vi ska säga att du är nominerad med din man, Love Larsson också. Mm. Och det är, vi satt och pratade om det, du och jag, att det är ett ovanligt, ett litet land. Med en liten lokal, sa du, här i Stockholm på Östermalm som står och gör masker och hamnar i det här sammanhanget. Det är fantastiskt. Ja, för det är ovanligt. Alltså, jag tror inte att det har hänt eller kommer hända igen. Man vet ju aldrig. Men alltså, det är verkligen jätteroligt. Mm. Och vi tävlar ju också mot de största Hollywood-produktionerna man kan tänka sig. Med mycket pengar. Med jättemycket pengar. Mm. Men ni står där i er lilla verkstad. Vi ska prata mer om den sen. Men innan vi går in och tittar på, för du har faktiskt redan varit där. Ja. Så ska vi titta på, här framför dig så är ju själva den berömda masken. Och det gjordes inte bara en, utan till varje scen, va? Eller? Till varje inspelningsdag. Okay. För att när man har applicerat allting så måste man kasta det. Så att han måste ha nya delar varje dag. Och jag försökte prova den här, då förstod jag att man smälter ihop den med den egna ansiktet. Precis. Och vi ska alldeles strax få titta hur det går till. Men du måste ändå berätta hur det var, för du har ju varit i Hollywood redan på en Oscarslunch. Mm. Vilka var där? Alla var där. Eller inte alla, men de flesta nominerade var där. Ja. Så Lady Gaga var där. Ja. Leonardo DiCaprio var där. Där var alltså, nästan alla. Steven Spielberg var där. Och Alicia Vikander. Hon var där. Jag tror vi har en bild på dig och henne där. Ja, ja, det stämmer. Hur var stämningen då? Var det en sån där informell och trevlig stämning? Det var jättetrevligt. Det var jätteavslappat. Ingen har vunnit. Ingen är besviken. Ingen är arg. Nej, just det. Som själva galan. Precis. Och de bjöd på någon trerätters lunch och man fick massa av champagne och vin. Och det var verkligen superhärligt. Och sen så går man upp, så ropar de upp ens namn och sen så går man upp och så tar de en gruppbild. Mm. Vi ska visa också, ni är två faktiskt som är nominerade här och vi har en bild på er båda två här, du och Love Larsson, din man. De här maskerna som ni gör tillsammans och framförallt den som ni är nominerad för. Vi ska titta på en film som är gjord väldigt, väldigt snabbt. För det här tar, hur många timmar tog det att göra? 4,5. Det är en halv arbetsdag. Mm. Varje dag. Här ser man hur den växer fram, den här masken. Och det är, ni är ändå två personer och jobbar i 4 timmar. Mm. Och bygger upp ett helt ansikte, va? Mm. Det är liksom som en... bitarna överlappar varandra som liksom lite som ett pussel. Så att det är inte så att man drar en mask över huvudet, utan så limmar man in dem och så smälter man in kanterna. Man kan göra om hela ansiktet helt enkelt. Ja, i princip. Om. Ja. Det är helt fantastiskt. Och det måste vara en tålig patient, höll jag på att säga, som sitter där. Alltså, Robert var ju otroligt tålig. Ja. Det får man ju ändå säga. Alltså, all cred till honom, säger jag. För att det är ju jobbigt. Och sen så filma först 4,5 timme, sen filma 10 och sen 1 timme och ta bort allting. Och sen nästa morgon just samma sak igen. 1 timme och ta bort allting.